Hej och välkomna till Fjäderpodden med Emily Ulfsdotter och Michelle Blocher. Och idag ska vi köra lite bebisspecial faktiskt. Vi ska ta upp fåglarna som unga, hur det är och skaffa sig små ällingar, kycklingar eller gässlingar. Och sen även om man har barn, vad man ska tänka på, hur det är att handskas med små fågelbebisar tillsammans med barnen, vad barnen ska, vad man ska tänka på liksom kring allt det där. Nej, men ja, det är ju säsongen nu, för många kläcker ju nu och man ser ju många grupper att det är folk som har kycklingar hit och dit, och att framförallt så blir att sammanfatta avsnittet redan nu att tänk på vad du tar in. Tänk på att du kommer få överskott av tuppar. Du kommer få överskott av drakar. Och om du är nybörjare, lös på vad det innebär att ha dessa fåglar. Så du är förberedd på allting som kommer. Mm. Det är ju väldigt svårt att i början när man hämtar hem ett gäng ällingar. Till exempel som det var för mig. Och könsbestämma dem från start. Det gäller ju... Vad sa du? Jag har ju tre pojkar så jag håller med dig. Ja, ja, faktiskt. För jag har ju hämtat hem i två omgångar. Först var det ju två bebisar. Och då blev det ju Agge och August. Som jag trodde det var tjejer. Och så nu här förra året hämtade jag hem två minionbebisar. Och då var jag bergsäker. Det är en tjej och en kille. Nej, det blev två pojkar där också. Så vi såg en trend där. Men tillbaka till avsnittet här nu med bebisspecial. Jag tänkte att jag kör först med ällingar med ankbebisarna. Och det är ju som så att när de kläcks, det här är ju såklart lite olika beroende på om man har maskinkläckta ällingar man får hem eller om det är naturruvade. Men jag kör ju från min erfarenhet med maskinkläck, så brukar jag hämta dem, vi ser här, jag tror vi var kring 4 veckor, att de var ungefär 4 veckor när jag hämtade dem. Så de behöver ju fortfarande värmelampa. Runt 37 grader vet jag att i början när de är väldigt små, för då har de inte de den här mammans värme. Och de klarar sig inte ute, så jag hade en liten låda inne bredvid sängen faktiskt. De skulle ju ha startfoder från början. Och det är ungefär de 2-3 första veckorna. Sen ska man gradvis fasa ut till all foder. För det finns ju någonting som jag råkade ut för om, när jag gav dem det här kycklingstarten. Lite för länge. Och det var ju att en av ällingarna utvecklade en änglavinge. Och det är ju en när fjäderpennorna pekar rätt ut. De har ju inte ont av det. Men det blir ju en defekt. Som gör att de inte kan flyga senare i livet. Ja, vingpennorna blir för, som jag uppfattar det, så blir de för tunga. Ja, de växer för snabbt. Ja. Så, och det är ju att de får lite för mycket protein. Ankor ska ju inte ha. Ja, mycket grönsaker läste jag att det kan hjälpa. Liksom. För jag kommer ihåg att jag gav dem mycket, efter att ha läst på, mycket sådana rucola och liksom sådana mörkgröna grönsaker. Mm. Ja, det är mycket möjligt att det kan hjälpa till och balansera upp det. Då. Men jag som var väldigt, väldigt ny på just ällingar, jag tänkte ju inte alls på det där, utan jag bara körde på. Jag har ju fått lära mig nu lite att det kanske inte var så bra att köra startfoder så länge.
Jag gick ju bara över på en vecka, men då fick ju en av älgarna sin lilla änglavinge. Men han mår ju bra ändå. Han behöver ju inte flyga. Änglavingar, det kan ju, det behöver inte bara bero på foder. Det kan ju vara genetiskt. Mm. Jag läste någonstans att drakarna har en benägenhet att få änglavingar oftare än honorna. Ja, och att det var ena sidan. Nu vågar jag inte säga vart jag läste det någonstans, men det var just högra sidan som var mer benägen. Och det roliga är att Lillefot, som han heter, han har just på höger sida. Och han är ju pojke. Att säga också att om man upptäcker änglavinge i tid, så kan man, det finns det en teknik, och man kan väl kalla det bandagera upp det egentligen, för att man wrappar dem och hjälper att hålla vingpennorna på plats så att de växer tills kroppen är stark nog att hålla upp de här vingpennorna. Det kan hjälpa om de inte är ninjor, för jag klippte sönder en strumpa och trädde igenom honom. En väldigt, väldigt tunn strumpa. Nu ska vi inte ta mormors tjocka sockor här, utan men han är ju lite vigare än en ninja, den här lilla gossen. Så han med hjälp av sin bror fick ju av sig den där. Och likadant med bandage och allehanda. Och jag har sett såna, vad heter de här wet wrap grejerna har jag sett folk göra. Vi kan väl se om vi kan hitta någon, kanske någon liten guide, om det finns någon bra guide. Han fick också av sig. Han fick av sig allting. Alltså jag fattar inte hur han gjorde, men han skulle inte ha någonting på sig, minns han. Så till slut så lät jag det vara. Ja, om man ska avla på dem så liksom, det bekymras ju inte. Nej, och jag menar, han kan allt lyfta, men han flyger lite roligt. Han är lite på ändan när han flyger. Men som sagt, tillbaka till just skötseln här om ällingar. Har man värmelampa i böljan så kan man börja sänka värmen gradvis från 37 grader till 15-20 grader under 6 veckors tid. Det var det jag har fått lära mig, och jag körde ju på det. Ja, man märker ju när de blir lite för varma, för de hade ju även så att de kunde gå undan från värmelampan, för det är ju viktigt. Och sen ska man tänka på att det är en riktiga små grisar. Om ni tycker att ankor är grisar när de äter, det är ingenting emot vad bebisankor gör. För gud i himlen vad jag fick torka efter dem. Det var så mycket stänk precis överallt. Att när de upptäcker vatten för första gången och upptäcker att de kan bada framför allt också. Ja. De experimenterar med det mesta. De försöker bada i maten till slut. De drar med sig maten till vattenskålen och försöker bada med maten där. Så ni får torka och tvätta väldigt mycket, men det är roligt. För kvällarna saknar jag fortfarande när de kurade ihop sig under hakan på mig och somnade. Och när jag tittade tillbaka på när mina var ju också, jag tror de var på gränsen till 5 veckor när de kom, och man saknar ju bebisåldern. Ja, och så luktade det verkligen bebis, som alla bebisar, människor som djur luktar, tycker jag. Det var så mysigt. Du nämnde någon här innan, just det här med, tog du upp det här med, när ska man låta dem bada? Man kan vid 4 veckors ålder ta ut dem och vänja dem lite vid utetemperaturen under att man liksom håller kollen på dem och så. De är fortfarande att de är lite känsliga för att bli kalla när det blåser och sånt. De får bada då, men man måste ta in dem ganska så snabbt efter det, för de får inte bli nedkylda. Men de kan börja bada redan direkt när man hämtar dem, bara man ser till att de inte har, att det drar och att de blir nedkylda. Har de värmelampan, då badar de under värmelampan, så då är det ingen fara. Jag kommer ihåg, jag hade som en liten grillbricka
kläcka i duschen när mina var inne. Och det var ju inte så att de kunde simma direkt, men de kunde ju gå och plaska. De försökte ju simma. Ja, nej, jag har ju ingen badkar, ja, så jag drog ju på lite vatten i duschen. Och så satte jag mig där i baddräkt och så plaskade jag runt där och körde runt när det blev lite vatten på golvet. Och sen så, när de blev lite äldre, så tog vi handfatet. Mm. Och då kunde de dyka och det var så roligt. Ja, det viktiga är ju att man aldrig lämnar. Man får ju tänka i naturen, då kör ju mamman ut ungarna direkt. Det är ju så de överlever, direkt ut på vattnet. Men och det var det. Då blir det ju ofta så att de får värmen från mamman och sen så oljar mamman in dem med fettet, kroppsfettet. Så då blir de blir ju värmda på ett annat sätt då än vad vi ska kunna göra när vi tar hand om dem. Så då kan de ju simma från dag ett. Det kan de ju givetvis göra med maskinkläckta också, men som sagt, vi måste vara där hela tiden och vi måste se till så att de inte blir för kalla. För de kan inte vara ute, helt ute förrän de är 6 veckor. För då har de fått merparten av sina fjädrar. Och då klarar de av att vara ute och bli blöta mer. Det är väl just det med att det är, du, som du säger, det med fettet och dunet, att det är så lätt att de sjunker. Jag har sett många som gör grunda bad eller så ställer som de som någon sten i badet för att ge dem chans att stå på något. Mm. Jag har lärt dem ju aldrig bada så djupt så att de inte bottnade, för jag var väldigt, väldigt rädd att de skulle att jag skulle hålla bort bara för någon sekund. Jag blir lite paranoid på det här viset. Så de fick ju bada i grundvatten hela tiden. Men där tyckte de att det var jättekul. Men man måste hålla koll. Så är det med alla ungar, människor som djur. Det är väl inte så mycket mer. Som sagt, det som skiljer ällingar och kycklingar lite grann. Det största är ju badet. Ja. De äter ju samma mat i början, både kycklingar och ällingar. Men du kan kanske berätta lite mer. Ja, det är lite övergång. För framförallt att ällingar, just som sagt, att protein, om ällingar får för mycket protein, då får vi, som vi sa, det här, att de får ju det här änglavingar. Men kycklingar, du har ju inte alla exakta siffrorna i huvudet. Men man brukar väl köra, man kan köra kycklingar rätt länge på kycklingar. Mm. Jag blev rekommenderad, eftersom min första grupp var en blandning mellan kycklingar och tonåringar, kan man väl kalla dem lite. Så att bara för att kycklingarna skulle få sitt kycklingfoder, så fick de större också stå på kycklingfoder. Jag ska bara inflika lite snabbt här. Här har jag en procent på ällingar och protein. Att ällingar kräver så mycket som 20% protein i sitt foder. Ja. Medan vuxna anker bara behöver kring 16-17%. Ja. Fortsätt du på kycklingar. Som sagt, jag har ju faktiskt inte jättemycket erfarenhet av kycklingar. Jag har ju fått, eftersom det är säsongen nu, så har jag ju fått många frågor om kycklingar. Och det är jag kommer lite utanför min comfort zone. Mina första var 6 veckors kycklingar, men de var i princip, de var fjädrade, de var självgående, de behövde bara ha kycklingstart några veckor. Men att de sprang runt, man fick väl tänka att just att de var lite mindre, att de inte tog sig på speciella ställen och sånt där. Men annars så var det ju inget märkvärdigt så. De är ju fruktansvärt lätta att hålla på. Hade du dem ute direkt? Va? Hade du dem utomhus direkt när du fick dem, eller hade de innan? De hade ju bara lite små tussar kvar av bebis fjunet. Eftersom det är silke så ser det ju fortfarande tant ut, bara att det är en annan färg på det. Ja, ja. Ja, det är ju utomhustemperaturerna redan då. Nu kommer det var ju på hösten någon gång, så det var augusti, så vi hade väl lite sommarvärme kvar fortfarande ute. Men jag har själv aldrig maskinkläckt.
För att jag har resonerat så att jag vill låta, jag vill köra två flugor i en smäll om jag ska kläcka. Och det ger givetvis att låta mina vuxna hönor få chansen att vara mammor. Och det här har jag gjort en gång för att få upplevelsen i princip. Och det är inte så mycket att säga om det. Liksom. De är, silke är ju, alla silkor, silkes är inte bra mammor. Men 99% av silke, de är gjorda för att vara mammor. Det är deras livsmål. Liksom. Det är allt de verkligen vill. Och det är ju därför jag hoppas på att kunna få chansen att kläcka igen. För det är en upplevelse i sig att se dem vara mammor. Alltså jag som inte är så insatt i höns. Men när någon säger liksom höns, då tänker jag på naturligt moderligt. Jag menar, anker är ju lite mer att vissa av dem är inte duktiga morsor och vissa vill inte ens vara morsor. Men höns, då tänker jag liksom mammor. Är det så med alla, tror du, eller? Ja, alltså majoriteten, som sagt, alla är olika individer. Men att, sen har vi ju, om man tar de klassiska raserna, de är ju inte gjorda för att ruva på samma sätt. Nej. Men givetvis kan ju de också bli bra mammor om de väl bestämmer sig för att ruva. Men som sagt, det finns ju de 2% som inte är inte passande mammor. Att de har ihjäl sina ungar eller inte tar tillräckligt bra hand om dem så, på det sättet. Mm. Men min fidget, som hon heter, min äldsta höna, hon är alltid bara, hon, jag brukar säga att hon ruvar mer än hon lägger ägg. För hon lägger ägg en vecka, sen lägger hon sig och ruvar igen. Jättekort tid. hon fick ju chansen att bli mamma och jag tog köpägg för att få gener utifrån. Och hon, egentligen så hade jag hört talas om att man ska vara lite försiktig när man lägger in köpägg för att de kan stötta bort äggen när de inte känner att det är deras egna. Men hon köpägg, det är inte liksom avelsägg. Du går till Ica. Nej, det är som avelsägg. Avelsägg, okej. Okay. Och att Jag körde väl, man hade ju hört talas om vad folk säger och sånt där, men det är inte så mycket att säga om det egentligen. När det började närma sig dagen i sig, då stängde jag av och fick chansen att vara i fred. För man vet ju inte hur tupparna kommer reagera eller resten av flocken kommer reagera. Nej. Och hon, och så hade vi Asi som kom ut en eller två dagar för tidigt. Men så är jag stängde av där tills hon visade själv att hon ville gå upp och ta med sina kycklingar ut och visa flocken resten av sina kycklingar. Och jag visste, hon är ju ranghög höna, så, och jag var ju med när tupparna fick kolla på kycklingarna, så allting gick bra till. Men efter det, jag ställde upp en automat av kycklingsart. Och erbjöd kycklingstart. Men hon kommer ju alltid visa det som hon tycker är lämpligt. Så att om hon går till deras andra matare Säby och visar att det här kan ni äta, då kommer ju kycklingarna äta det. Så att man ska ju lita på mammas instinkt, vad hon vill erbjuda sina ungar. För jag böt ju inte till hela flocken, jag bara erbjöd kycklingstart. Och såklart tyckte ju de andra att åh, godis, ja. Kan vi inte få, så det tog ju slut på en gång. Ja, men det är bra då att kunna slappna av lite och lita på att mamman uppfostrar och ger dem rätt näring. Ja, och det och som sagt, det är en upplevelse i sig. Nu var ju min, som sagt, att alla är inte bra mammor. Den här hönan, hon övergav dem innan de var redo för världen ute. Men då eftersom Silkis har så starka naturinstinkter, så hade jag en annan höna som hade en vecka tidigare kommit av sin ruvning. Hon hade fortfarande de här hormonerna kvar i kroppen. Så hon tog över de här ungarna. Åh. Och blev som en styrmamma. Men gud, vem var det? Det är Felicia heter hon. Det blir ju, vad blir det? Det blir syster till, yngre syster till Fidget då. Alltså, så det var moster som kom och hjälpte till? Ja, där. Moster kom och hjälpte och fostrade dem rätt av vägen. Många mys.
Men så jag kan ju bara ta upp maskinkläck. Som sagt, jag har inte erfarenhet själv. Jag kan bara ta ifrån vad jag har läst och sett. Och det är ju att man sätter upp dem som du nämnde. Men man har dem i en låda inomhus. Och se till att ha rätt temperatur. Jag vet på folk, om man inte har, eller om man kläck, att man kan behöva visa dem vart vattnet och maten är. När, precis när man sätter ner dem så att de uppfattar hur. Ibland, de fattar väl inte att de ska gå och äta och dricka. Jaha, okej. Ja. Jag vet inte om det är vanligt att man kör det i Sverige. Men att jag vet att amerikanerna gör ofta det. Att de stoppar lite. Så oh, här har du mat, här har du vatten. Och så sätter de ner ungen. Och sen finns det väl lite olika design. Hur man kan ha. Hur man kan ha liksom. Man kan ha en plastback. Jag har sett de här klassiska valphagar brukar många ha. Som de heter. Jag tror de ser ut någon så här tygaktig cirkel av något slag. Så det är klassiska burar. Jag pratade med en som hade i pallkragar. Det här, att man kan ju bara låta fantasin flöda hur man kan förvara dem. Ja, jag hade ju en trälåda faktiskt. Jag tror det var... Det var någon sån här fin låda som man köpte såna här fina viner i på systemet eller något sånt där. Men den var tät och i obehandlat träd. Så det var liksom... Vi vände upp och ner på vårt köksbord när vi hade ankarna så hon bara satte kasta sen. Ja, det förstår jag. För den där lådan fick jag kasta. För den var ju... Ja, ja men alltså... Det är inte så mycket... Jag tycker folk får det att låta så komplicerat med kycklingar. Är det samma veckospann för dem när de ska ut för första gången? Är det 6 veckor och så? För dem? Jag tror ankorna ligger på senare. Jag tror hönsen kan nog faktiskt komma ut tidigare. Att de klarar. Mm. Vad är det på ankorna? Är det mellan 6 veckor? Det är 6 veckor. Ja, men det är, kycklingarna ligger runt detsamma. Men framförallt, vad jag kommer ihåg, så beroende på hur varmt de har växt upp i, så kommer de ju utveckla fjädringen olika också. En som har blivit utsatt för kanske lite kallare temperatur, inte så att de fryser, men kallare än vad kanske är normalt, kommer ju utveckla en starkare fjäder direkt, snabbare, och liksom anpassa sig. Så man ska inte skämma bort dem för mycket egentligen. Håll den där standardtemperaturen. Erbjud dem värme och kunna gå till det. Men jag har faktiskt inte så mycket annat. Nej. De växer upp och de kommer, i alla fall silke kommer ju till det här fulsöta stadiet. De är runt 6 veckor där. Och det är fruktansvärt härliga. De studsar och far sig. Men ja, det kan vi ju ta upp, att de studsar och far sig, att man kommer att se, folk brukar kalla det här tuppa sig, att de ser ut som en full kille som slåss på baren och ska slå på korgen. Och det finns den här myten att nu har jag 2 tuppar bara för att de gör det här. Det stämmer inte. Båda könen gör det här och det är deras sätt att redan då göra upp rangordningen. Det här kan de göra från att de är bara några dagar gamla och det är deras sätt. De lever in sig på deras sätt att leva och liksom om du får någon som gör så tidigt då är det någon som vill klättra högt i rangen tidigt. Så bara ta upp den myten. är det något annat speciellt som man kan liksom när man kan börja se kön, kan man höra vid något speciellt tillfälle? Och jag som bara har silke är ju kända för att det tar ju fucking 300 år att köna. Är det något speciellt färg de får, silkisarna? Jag tänker tupp. Alltså allt beror ju på ras. Det finns ju de som är könsbestämda vid kläck, att man ser på färgen. Och det finns det ju på gässlingar också som vi kan... Men just dina silkes? Ja, på silke... Det finns många olika små detaljer, men även att de här detaljerna, silkeexperter, de kommer lura en.
Det är som det senaste exemplet på mina nykomlingar. Jag såg en rund, fin bild och tänkte, för hönorna på silke speciellt, de är oftast väldigt runda. Medan farna står lite mer, alltså som en T-rex kan man tänka sig. Och då tänkte jag, det här är 100% höna. Och som vi sa förra veckan, då började jag ha en gala. Och det är liksom, det är såhär, man ger upp och köna silke. De är alltså små lurendrejare de där. Ja, och jag har ju också en tupp sen tidigare också som var ju köpt som höna. Och han blev ju kille också till slut. Men framförallt det som jag tycker är lättast på silke, det är ju hållningen. Killarna, som sagt, som jag sa, killarna, de står lite mer som en T-rex. Och det här kan man börja ana väldigt tidigt. Är att de står lite stolta så här och ja, precis. De är lite mer stolta. Tjejerna, jag brukar väl säga att de är lite mer runda till marken. Liksom. Mm. Att de har en mer bollform. Kompaktare. Ja, och jag tycker något som många inte tar upp, det är att jag tycker att man kan se på ögonen också om det är tjej eller kille. Yes. För killarna har, jag tycker att de har en annan ögonform och deras ögonfärg är oftast lite mörkare. Medan tjejerna har lite mer runda ögonform och ögonfärgen är lite ljusare. Men som sagt, jag brukar säga på silke, vet man aldrig först man har ett ägg eller först man har ett gal. Det glömde jag säga på Anker. Med att höra. Speciellt ja, det, vi kan ju inflika ta snabbt hur man. Ja, för det är ju där kring 6 veckor man ska kunna börja höra på dem. Pojkarna har ju kvar sitt bebisläte mycket, mycket längre än vad tjejerna har. Så jag gick ju hela tiden och bara väntade på att kan de börja kvacka snart då? Kvacka då för fan typ. Det är exakt likadant. Så bara, fan, det är likadant allihopa. Och de låter som bebisar hela tiden. Och jag bara, men nu har det gått hur många veckor som helst. Och sen så hörde jag en, wäh, lät det. Och jag bara, nej, en kille. Och då var det den som jag trodde var en tjej. Oh. Det såg precis ut som en sån här gräsandshona. Och det var ju Kvacki som jag hade döpt den till Kvacki. Och sen så börjar han få, efter sitt det här brölet, drakbrölet som jag kallar det. Då fick han sitt mörka huvud och sen så blev han typisk gräsans kille. Och jag bara, jaha, 2 killar igen då. Och det är ju där jag är lite avundsjuk att, som hoppas att det kommer komma lite mer till Sverige. Det är ju att i Amerika så har de ju att man kan skicka efter DNA-tester. Och det önskade jag verkligen att vi hade här. Och det är liksom, vad jag har förstått sig på, så kostar det ungefär de 70 spänn. De får vänta en månad. Och så vänta ett halvår så får de reda på en månad. Liksom. Jag skulle lätt betala 500 spänn bara för att ja. Vi kan ju hoppas att det kommer i framtiden. Ja, det så. Om du letar efter företagsidé, starta upp det här. Ja, det kör vi. Var du klar med kycklingar? Ja, det är väl inget mer. Som sagt, på könande liksom att det, allt, det beror på ras. Så som sagt, vissa beror 2 veckor som silke. Där kan du ta upp till ett år innan du är säkert. Oj, så du kallar en hen eller ja. Kim som både tjejer och killar kan heta. Och över till gässlingar som inte verkligen du eller jag har erfarenhet. Så vi ska väl gå lite till vad vi har jag läst. Har pluggat. Jag har läst gässlingar. Gäss är ju gräsätare. Och det jag har läst precis här är att gässlingar kan man ge gräs redan från första början. Och du nämnde någonting om att ju tidigare man ger dem och mer desto bättre. Mår de, eller vad var det du... Ja, precis. Jag kan ju köra en liten plugg för det finns en jättebra YouTube-kanal som heter Goldshaw Farm och han är en gåsuppfödare och han har kört mycket experiment med att om man ger, att se till att de har stadig tillgång på här de långa bitar av gräs. För att just framförallt att det, är väl, det har väl att det är naturligt i deras
vad ska man säga, livsstil. Mm. Och de är ju herbivorer och då ska de ju få äta gräs så tid som möjligt redan från dagen. Gräs kommer vi väl aldrig kunna supplementera på samma sätt heller i vanligt foder. Nej. Jag ska ju inte ha vanligt foder helst så mycket. Om man skulle kunna komma undan och ge vanligt foder under vintertid, då skulle man ju göra det också. För att de ska ha gräs, de ska ha växter. Även om de med hö då på vintertid. För det, jag skaffade ju mina när det fortfarande var vinter. Nu var ju inte de bebisar. Men de har ju börjat smaka på hö och de tycker ju om det. Annars mina är det liksom spannmål. Vad sa du? Mina vägrar ju hö, så jag önskar att man kunde få de är finsmakare, de vet vad de får. Ja. Nej, men så att, som sagt, som framförallt på ällingar också som vi har tagit upp i foderavsnittet, så är niacinet viktigt också när de är små. Annars så kommer de få niacinbrister. Så det är ju bra att supplementera det här. Det ska man egentligen på alla typer av bebisfåglar. Att jag för mig på mina kycklingar till exempel, så körde jag vitaminer i vattnet tills jag var helt säker att de var liksom out of the woods. Liksom. Mm-hmm. Ja, och jag, gäss som i sig är en mycket tyngre fågelart, tycker jag att niacin borde vara ännu viktigare för dem då när de växer upp. Och det är liksom... de liksom är bebisar och växer. De blir ju större och större och större och de kommer ju bli väldigt tunga. Det är bra att du nämner just det med att växa, att gässlingar får också åkomman änglavingar. Så där är det ju viktigt med, det är väl framförallt också därför man ska ge gräs. Att de ska inte få för mycket protein i sitt foder, för det är inte lite för dem, då kommer de växa snabbt och då kommer de få de här änglavingarna. Mm. Och sen det här med att de ska gärna inte bli blöta och kalla, även gässlingarna. Inte förrän de är ungefär 1,5 månad har jag läst nyligen i alla fall. De får ju bada då, men föna dem efteråt. Så de blir torra små goa bollar igen. Och såvida det inte är då att de är naturruvade, då får de ju fett av mamman från början. Jag kom lite in på också att vad jag uppfattat det som, så är det få som lyckas med att naturruva. Vägar hönsmammor inte det här. Att gåsmammorna är oftast, att de kan som jag uppfattar så ligger de bra på äggen, men när väl ungarna kläcks så blir de misskötta. Antagligen stampas de ihjäl eller bits ihjäl, de slås ihjäl. Det är liksom sagt, alla är de i olika individer, men vad jag har hört så har folk bättre resultat när de maskinkläcker. Mm. Men att man måste kunna, det är väl precis som med ankor när man maskinkläcker, att det är väldigt viktigt med fukten och vändningar och sådana där saker. Det är där inte forskningen inte kan. I både gåsägg och ankägg har ju så mycket hårdare skal än hönsägg. Och det blir lite segare för dem och lyckas ta sig igenom det där. Så det är ju därför fukt är väldigt viktigt. Ja, det är, jag tror inte gässlingar och ällingar. Jag vet inte om du har läst någonting annat. De är ju väldigt, väldigt lika, förutom som sagt att gässlingar ska ha mer gräs. Mm. Ja, det är ju det, för ankor är ju omnivåer, de äter ju allt. Och gäss är ju herbivåer, de äter ju enbart gräs. De är ju gräsätare. Det är i stort sett samma egentligen, det jag har fått till mig om kläckning och uppväxt. Bara det att gäss är, som du sa, snäppet lite sämre på och uppfostra. De är mer, nu ligger vi på äggen och sen, nej. Nu var det en riktiga ungar. Nu drar vi. Högljudda ungar. Nu sticker vi härifrån. Nej då. Ja, apropå högljudda ungar så hoppar jag över. Om du känner. Nej, jag ska säga 8 veckors ålder. Så brukar man säga att då är gässlingar redo att flytta hemifrån.
Så då är det 2 veckor längre än ällingar. Ja, det glömde jag lite att nämna. Det som jag typ blir sur, det gäller väl alla tre egentligen, att man säljer inte en unge förrän mamman har stött bort den. Exakt. Ja, om man har naturruvade, att det är extremt vad heter det, cruel och ta ifrån ungen. Det är både hjärtskärande för ungen och det är hjärtskärande för mamman. Mm. Separera dem. Vänta tills mamman har stött bort dem. Det här kan variera lite, men man brukar oftast ha snittålder på silker eller höns, tror jag generellt, så är det väl mellan 10-12 veckor. Det brukar väl mammorna stötta bort dem om de inte är som min. Tyckte de var lite för jobbiga. Nej, nu vill jag inte mer. 8 veckors ålder för gässlingar är ju när de är maskinkläckta. Ja, precis. Mm. Och det har som är full fjädring och sånt där. Ja, de fjädras ju lite senare då. De behöver 2 veckor till. Men det blir ju en större art så. Ja. Nu kan vi hoppa över. Till andra högljudda barn. Ja, till andra sorts högljudda barn. Nämligen våra egna människobarn. Och ja. Fåglar. Hur man ska tänka på när barn handskas och vistas hos fåglarna. Det här jag tycker för många, alltså visst att ungarna ska få växa upp med att hantera fåglar och lära sig ansvar och sånt, men jag tycker för många släpper lite löst på reglerna. För jag ser ofta att min unge råkar sätta knät på eller stampa på den här. Inte stampa, man kan kliva. Eller råkade tappa den. Och liksom, man borde liksom... Det är väldigt viktigt att barnen har en vuxen som ser över det hela tiden. Ja. Speciellt om när det är små barn. För både ällingar, kycklingar, gässlingar är väldigt bräckliga. Så det händer ju såklart olyckor. Och olyckor går ju inte att komma ifrån. Men för att undvika sånt som man faktiskt kan undvika. Så bör en vuxen alltid vara med, tycker jag. Och det samma gäller ju för ens eget barns skull. För även fast våra fjäderfän är hemskt söta och så. Men de bär ju även på vissa bakterier, naturligt i sig. Och där kommer hygien också lite in. Att det är väldigt viktigt. Just små barn och sen äldre människor kan ju oftast drabbas väldigt hårt av vissa av de här bakterierna. Som salmonella till exempel. Så det är väldigt viktigt att är barnet och med ute i... hönstallet till exempel och gosar med kycklingarna och hjälper till och plockar ägg och så är det ju viktigt att se till så att barnet inte stoppar fingrarna i munnen förrän den har tvättat händerna. Ja, och det här kan ju jag intyga. Nu har inte jag något bevis på det, men jag var ju väldigt sjuk förra veckan troligtvis av att jag inte hade munskydd på mig när jag städade hos hönsen eller när jag tände ankolen som jag båda grejerna jag gjorde veckan innan jag blev sjuk. Och jag, du blev riktigt sjuk. Ja. Du blev ju riktigt sjuk du. Ja, och det är ju någonting jag inte vill uppleva. Nej, gud. Nej, men det är ju så lätt bara att skvätta lite från ankornas pool och så får man lite i mungipans puff så kan man vara jättesjuk. Så munskydd är en bar... förberedande där. Nu ska inte ungar vara med när man ska städa. Men man vill bara inflika att det är lätt att bli sjuk om man inte sköter det där ordentligt. Ja, även som vuxen. Du gav ju mig en tankeställare där när du blev så sjuk. Att jag tror nog banne med att jag tar både handskar och munskydd när jag ska vårstäda ur deras bon här nu. Så... Det har ju fördel att ankor dammar ju inte lika mycket som hönsen. Nej, det sätter sig kanske inte så på luftvägarna. Men det skvätter desto mer. Ja.
Så det är ju väldigt mycket göjs, om man säger som så. Men hygien är A och O för barn. Och sen att man håller ett vakande öga, speciellt om de handskas med just väldigt små. Men sen är det ju såklart lite annat också om de handskas med vuxna djur. Ja, och det här är därför jag ville ta upp just den här punkten. Är för att jag ser ofta att puppar avlivas för att de attackerar barnet. Eller oh, jag vill inte ha en aggressiv pupp runt barnet. Mm. Och jag blir faktiskt sur när jag ser det här. För att det är självklart att en pupp... Ungar är spretiga, de är högljudda och de är oförutsägbara. Självklart att tuppen kommer att försvara sina hönor emot en sån här, han vet ju inte ens vad det är som kommer springa. Nej, och barnet kan ju liksom inte, vad sa du? Det är ju ditt ansvar som förälder då att liksom att inte låta ungen, om du vet att tuppen inte tycker om det här barnet, låt inte barnet springa runt tuppen då. Mm. Eller om man ser att tuppen ger varningssignaler. Att han hotar att jag kommer attackera om inte barnet går härifrån. Då kan man ju liksom säga till att nu börjar han bli lite sur. Kom här nu så går vi. Ungar, jag har ju inte barn själv. Så det kan ju inte jag säga något om. Men väldigt små barn kan ju inte tolka... tuppens eller drakens eller gåskarens signaler. Han kan ju inte se när fågeln har börjat tröttna. Och fåglar, jag menar, de är ju djur. De styr sig bara liksom av, nej, nu har det blivit för mycket. Nu måste vi säga till, för det har vi helt enkelt. Det behöver ju inte ens att det blir för mycket. Liksom som en tupp som vill försvara sina hönor. Om det kommer en, nu kommer väl alla föräldrar tycka att jag låter väldigt hård, men om det kommer flabba liksom emot, då kommer han ju se det som ett hot. Och det är ju hans naturliga instinkt att försvara det. Inte fan ska han bli straffad och bli soppad för det liksom. Nej, att det är ju, där gör ju inte tuppen någon skillnad på barn och vuxen, för är det så att han ser människa som en rival, speciellt nu under parningstider och sånt, då är de lite extra hormonstinna också. Och vuxna kan ju till skillnad från barnen se, tolka signalerna och bara, oj, okej, han ser mig som ett hot, nu går jag härifrån. Eller nu ser jag till så att jag lugnar ner tuppen. Barn kan lära sig det sen när de blir äldre. Och det är ju framförallt, jag som sagt, nu är vi... När man kan ordentligt börja kommunicera med ungen så kan man ju förklara liksom att säg, om tuppen börjar jaga dig, spring inte därifrån. Gör så här. Liksom, man ska aldrig låta någon av fåglarna, så ska man inte springa därifrån, för då vinner de. Och då kommer de fortsätta det här beteendet. Liksom. Det är samtidigt väldigt bra, tycker jag, att ha med sig sitt barn när man gör de dagliga sysslorna, för är barnet med och tycker det är roligt och vill lära sig, då kommer ju den här barnet att lära sig allt det som du gör. Och, för den ser ju. Ja. Och ser han då att det kommer en tupp som blir sur på dig, då ser han vad du gör. Då ser han att du inte springer, att du är lugn. Och då barnet lär sig av dig då. Ja. Det är framförallt väldigt bra. Jag berättar för dig liksom det här med att uppfostra gäss någorlunda. Att man måste ju liksom visa vad skåpet står. Mm. Och det, man behöver inte visa vara hotfull eller arg eller något sånt där. Inte hårdhänt heller. Det är lugn och konsekvent bara. Jag bara visa att du inte är rädd för dem och liksom... Sen kan man tycka, jag dumt nog så små, retar jag mina tuppar ibland. Ja, men du vet ju att de är ju snälla. Och du, ja, känner men det, framförallt som jag lärde mig häromdagen också, är att tuppar är väldigt
de är väldigt emotionella djur och de måste hantera sina känslor också. Och att om det kommer, som sagt, jag kan tro, precis som hundar läser av andra hundars kroppsspråk, säger att en sån här, vad heter de, Sharpei, som är väldigt dåliga, att hundar inte kan läsa kroppsspråket på dem. Kan jag tro att alla fågelarter tycker ett människobarn är. De har inte utvecklat ett ordentligt kroppsspråk. Och det här, jag tycker att man borde sätta ordentliga regler med sin unge, vad som gäller omkring fåglarna. Och liksom, och göra upp så här, om liksom, om fågeln börjar jaga dig, bli inte rädd, gör det här, hantera på olika sätt, liksom, få dem att få respekt för djuren. Om barnet blir rädd så skulle jag rekommendera att enbart vara hos fåglarna med en vuxen då. För det är ju inte meningen att heller att barn ska bli rädda, om det nu är så. För jag själv blev jagad av en tupp när jag var liten. Så jag vet om den där skräcken. Och nog var det världens minsta tupp. Det är ju liksom mer regel än undantag. Men det är viktigt då att få en trygghet, tycker jag. Innan man får lära sig hur en tupp fungerar. Jag blev ju livrädd då. Jag ville ju inte in och plocka ägg. När den där lilla, som, om minnet, skulle jag säga vad han heter, så får vi redigera väldigt mycket sen. Men jag hade ju alltid med mig pappa då. Ja. För han var min trygghet. Och när han gick in lugnt och metodiskt, så blev inte tuppen grinig. Och tills jag lärde mig då hur man skulle vara för att tuppen inte skulle bli arg, så var det mer att jag tog skydd bakom pappa. Ja. Så det kan ju vara en idé också. Ja, precis. Det är som sagt, ha respekt för djuren. Liksom. Och det är underbart, som sagt, om jag blir alltid glad att få liksom, se ungar som ändå får växa runt, upp runt i lantbrukssamhälle. Och inte fast en tv eller en dator som vårt samhälle är idag. Att de får vara ute i naturen och lära sig hur djuren funkar. Ja, det är ju så mycket läkande för både kropp och knopp, tycker jag, att vara och få växa upp bland djur. För det är alltså, jag skulle inte kunna tänka mig ett liv utan djur nu. För jag har ju ända sedan jag var liten varit bland djuren. Och jag menar, gör det här till en rolig grej med ditt barn. Ja. Blanda lite lärande och förståelse för djuret med att kunna leka på en nivå med just om djuren bjuder in till lek. Ja. Och framförallt umgås. Jag vet ju att det är många som, alltså barnen brukar tycka om och liksom följa med och plocka äggen. Och det tycker ju jag själv, även fast jag inte äter ägg. Så liksom, det blir ju som en kul överraskning. Mm. Även fast man vet ju att ägget ska ligga där, så tycker man igen dem och liksom gå och plocka dem. Ja, men det där minns jag. För jag tror jag var 6 år och jag tyckte det var så roligt, för mamma skulle göra pannkakor. Och då skulle jag följa med pappa ut, för det var på en bondgård som vi hyrde över sommaren. Vi hyrde in oss i ett hus där. Och de hade ju höns. Och då skulle vi gå till hönsgården och hämta äggen som vi skulle ge pannkakorna av. Och det var så roligt och så spännande, tyckte jag. Och det minns jag än idag. Så alltså, tänk dig vilken utflykt och vilken upplevelse för barnen. Ändå. Jag vet ju inte om det är en myt, apropå det där med bakterier och sånt där, att barn som utsätts fler saker, det kommer ju bli friskare generellt också. Jag växte upp med det här talesättet, lite skit rensa magen. Ja, precis. Jag tror nästan det ligger ett uns sanning i det där, faktiskt. Ja. Speciellt, nu tar jag i trä här. Jag klappar här, det hör ni. Jag klappar i trä. Så jag inte blir dödssjuk nu efter det här. Men alltså, jag har ju haft ankor ett antal år nu. Och de har ju inte lite skit i sig, om man säger som så. Och jag har inte varit
Jag har knappt blivit magsjuk sedan jag hade Anker. Jag har knappt varit sjuk alls. Jag tvättar ju händerna väldigt noga och så. Men jag har ju en Anka inne till och med. Och hon skiter ju i både... Ja, nästan varje sekund tycker jag. Men jag tycker att man har utsatt sig antagligen då under en längre tid i små doser med bakterier. Och då blir man resistent till en viss nivå. Ja, det är ju inte bara bakterier. Det finns ju sånt här som olika typer av allergier också gynnas ju av att vistas runt djur. Man brukar ju säga att ungar som växer upp runt katter eller hundar får ju mindre sannolikhet pälsallergier också. Mm. Ja, det där vet jag dock inte om det stämmer. För jag har varit med om motsatta. en av mina vänner hade ju väldigt mycket katter. Och hennes dotter blev ju tyvärr pälsallergiker. Så hon fick ju tyvärr göra sig av med alla katter. Så där kände jag lite, oh shit. Ja. Strångt gjort. Ja. Men för att sammanfatta som sagt att gör upp tydliga regler med ditt barn och klandra inte fåglarna för de utför sitt naturliga beteende. Liksom att de kommer vilja försvara sig om de anser ditt barn som ett hot. Och då borde du reflektera över varför ser fåglarna barnet som ett hot. Flabbar den mycket med armarna, skriker den mycket eller går den snabbt in? Att tänka på att vara lugn och metodisk. Mm. Sen de flesta barn är ju väldigt försiktiga när de ska handskas med kycklingar eller ällingar. Det vet jag, grannbarnen var ju så försiktiga när de ville hålla i mina små bebisar då, förra året. Så det är långt ifrån alla barn som kommer springande, skrikande och så. Men även trots att de är försiktiga så händer ju även olyckor. Och olyckor kommer ske hur försiktig man än är. Så klandra inte barnet eller dig själv då. Precis. Ja, det var bebisspecialen det här då. Ja, och som sagt vi ska ju ha det här med att bli lite omplaceringar. Men som sagt vi är dåligt förberedda. Det har varit sjukdomar. Men jag vill slå ett slag för gruppen, måste jag kolla på höns och fjäderfä Uppland som har lagt till, där admin har lagt till den briljanta idén att ha ett album för tuppar som söker hem. Mm. Så vi slår ett slag även fast vi inte har någon omplacering idag. Så är det slag för gruppen som har gjort en jättefin grej. Så om du bor i Upplands område och har en tupp till salu. Det går säkert att lägga in braka kanske. Ja, det var väl inget mer att säga om det. Mm. Nej, men då var det allt för oss och bebisspecialen här. Så får vi se vad det blir nästa gång. Och som vanligt, har ni något förslag på vad ni vill höra? Om ni vill höra nomera någonting eller något förslag för nästa avsnitt så... Skriv gärna. Ja, det är alltid kul att höra ifrån er också vad ni tycker generellt. Ja, både bu och bä. Både bu och bä. Vi vill lära oss. Så, ja. Tack för ikväll hörni. Hej då. Ja, hej då.